Jag tycker den där affischen där idag är lite härlig. Stockholm Exhibition på 1900-talet. Man skulle skriva det idag, så vi skulle föra tankar att det är helt annan typ av exhibitionism skulle jag tro. Alltså, på den tiden så var det design och art som var... Men det visar bara att det är en underbar miljö, alltså. Givet kultur. Jag tänkte fråga er en sak. Hur många är det av er som kommer ihåg senaste Volvo-reklamen? Kommer ni ihåg det? Hur är den? Hur ser den ut? Du menar när vi kör på. Nej, Volvo, den här man kör bil. Ja, vad är det? Jean-Claude, kanske näst senast. Alltså, tänk Volvo bil. Det är en bil som kör i någonstans i Norrbotten, skulle jag tro, en fantastisk slingrande väg i det grönt. Och så spelas det musik och då är det Man och Diaos inspelning av Frödings dikt om det. Skymningen i Alsterdalen, jag har bott alls i Alsterdalen, bara svart. Och där kör Volvo-bilar symbolen för kanske den mest enskilt viktigaste symbolen för miljöförstöring och den alpaka jorden. Varför säger jag det här? Jo, därför att det finns en professor som heter David Thorsby, som han är professor i Sydney. Han har rådgivare till UNESCO och Världsbanken och sånt där. Han har sagt så här, 20 år sedan så pratade man om näringspolitik och så talade man om miljöpolitik. Idag finns det ingen som pratar om näringspolitik och miljöpolitik. Man pratar, alla näringar pratar om miljö. Sen kan man ju diskutera om alla företag tar sitt miljöansvar. Det är en betydligt större diskussion. Men alla företag som vill ha någon som helst trovärdighet ägnar ju sig åt detta. Och hans konklusion är att fortfarande pratar vi om kulturpolitik och näringspolitik. Om 20 år kommer vi inte att göra det så. Om 20 år kommer den här diskussionen som vi har nu, där vi pratar om stuprör och vi pratar om dialog och så vidare, att inte finnas. Det här kommer vara en fullständigt naturlig, integrerad del. På samma sätt som idag, miljöpolitik är inte ett eget område på det sättet, utan en naturlig, integrerad del. Så fort vi talar om tillväxt så pratar vi också om förnybart och sådär. Alla pratar om det. Jag tycker det här är jättespännande. Jag tycker att det är därför man orkar hålla på med den här typen av politik i många, och har gjort det i rätt många år. Jag jobbar också sakkunnig för de här frågorna på riksdagen för Moderaterna och jag sitter dessutom i landstingsstyrelsen, privat hemma och i byggnadsnämnd. Eftersom har man Moderaterna som arbetsgivare 40 timmar i veckan så måste man också ägna 20 timmar av sin fritid åt. Vilket min familj påpekar ibland att det kan bli lite mycket. Så är det. Det här rubriken var ju kulturen som hävstång och i där ligger en väldigt stor provokation. Därför att i en hävstång ligger också begreppet att kulturen ska vara nyttig. Alltså allt det vi pratar om i bred bemärkelse, inklusive design och så vidare. Och det där studsar många inför. Konsten ska vara nyttig. För då tänker vi, och det beror på två saker tror jag. Jag vet inte om vi är för ideologisk i det, men den ena är ju att man tror att kulturen ska bli nyttig i den meningen att politiker ska gå in och börja peta i kulturen och tala om att det här är kulturen, ska vara nyttig och nu ska ni tjäna pengar här. Vi får en politiskt styrd kultur, vilket vore djupt olyckligt. Det andra är naturligtvis att man tänker sig att kulturen måste vara lönsam då, att den måste generera vinst. Och då är man rädd för det. Vilket naturligtvis vore en olycklig utgång. Så tänker man, nu blir det bara en Bert Karlsson av allting, alltså. Med all respekt för honom. Va? Men jag tror inte att den kulturella och kreativa näringen någonstans. Konsten är fri, konsten behövs, konsten är någonstans... Det är verkligen en central del av samhället och den måste vara fri, men samtidigt också kunna tala om kulturen kopplat till tillväxt, kopplat till när vi skapar det gemensamma samhället, skapa attraktiva kommuner och attraktivitet. Och att våga prata om de sakerna, att se dem som två sidor av samma mynt. Och det är det här som kopplar någonstans till det som vi kallar för kulturella och kreativa näringar, som också kopplar till offentliga rummet. Och jag brukar ta ett exempel bara för att visa vad kulturella och kreativa näringar är, så kan man tänka sig att Selma Lagerlöf var ju väldigt onyttig, eller hur? Hon gifte sig inte i en tid när det var största lyckan för en kvinna att få bli gift, särskilt med en rik karl. Och hon levde så öppet som man nu kunde tänka sig i relation med en annan kvinna. Hon köpte sin fars konkursbo och hon byggde upp och hon blev litteraturnobelpristagare och allt detta. Hon var verkligen fri, hon var onyttig, hon var ifrågasättande, hon var konstnär. Men resultatet av hennes livsverk är ju då att det finns ett mårbacke och en berättarlada i Sunne och att det finns ett litteraturtips och allt det där. Och det genererar ungefär 200 miljoner om året till Sunne kommun. I att folk åker dit och tittar, och när de är där och tittar på Mårbacka så passar de på att bo på spa och sen så går de och handlar i alla affärer och sen så reser de runt och tittar på andra saker och sådär. Och det finns ju ingen motsättning att säga att det här är väldigt bra på ena sidan och samtidigt hylla för att man lagar löv. Det finns ingen motsättning, det är två sidor av samma mynt.
Salla Lagerlöf blir inte mer Sommarland bara för att man pratar om det, eller hur? Och det är det som är poängen. Vi måste någonstans komma runt den där oron som finns och som man ofta får kritik. Och jag satt i Almedalen förra året. Vi hade 10 seminarier om kultur och design och massa olika saker. Och varenda gång så hamnar vi i det här att kultur ska inte vara nyttigt utan det ska vara det. Vi hamnar i någon sorts våldsamma diskussioner kring det här som ofta landar i att vi behöver mer pengar och det ska bara vara skattepengar. Jag tycker det är synd för att, och därför är den här dagen tycker jag väldigt viktig för det blir en sorts dialog kopplat till det. Jag har en bok här som heter Tråkiga vykort. Istället, den har säkert många av er också, jag fick den istället för en blomma av en god vän i samband med en middag. Och den påminner mig om saker, och det gör också när man tittar på gamla filmer och ser på en sån här film som Bo Widerbergs Mannen på taket från 70-talet. Alla de här 70-talsfilmerna som nu ligger på SVT arkiv och kul. Hur såg 70-talet så ut när jag var liten? Den yttre miljön här. Om jag tittar på min egen hemstad Falköping, det var ett, alla bilar parkerade ju på torg överallt, det var ju bara parkering överallt. Och så var det en liten staty med, som heter Malta och Johanna just i den stan, så var det 3 röda bänkar. Så man kunde köpa glass på ett ställe. Och det stället var en GB, det var på GB och så var det 12 sorter. Så att man åt sin lilla glass där. Det var ju utomordentligt torftiga miljöer. Titta på de här miljöerna, det var ju fantastiskt torftiga. Och titta vad som hänt idag. Det har ju varit en enorm utveckling. Alltså där man försöker levandegöra, man bilfria centrum, konst, kultur, blommor, vad ni vill alltså. Det har hänt fantastiskt mycket och det här beror ju på 2 saker. Det ena beror på en rent ekonomisk. Vi la om den ekonomiska politiken på 90-talet vilket gjorde att räntorna sjönk som en sten och inflationen, jag ska inte gå in djupare på det. Men det innebär att vilken liten kommun som helst kan låna upp 30 miljoner på en som ingenting och betala av snabbt som ökat och satsa det på centrum. Och göra bilfritt och vackert så blir alla medborgarna glada och tycker att det händer något i kommunerna så får de mer röster. Det är väldigt, så att där, det finns den drivkraften. Men den andra är ju att faktiskt någonting som miljonprogramsområdena lärde oss, det har ju gått en serie om det på tv nu som har varit väldigt viktigt, det var ju det att människan lever icke av bröd och leva, eller hur? Människan vill leva i en trivsam miljö. Och i den här, vad man då när man bygger miljonprogramsområden var att det här ska behöva, det ska vara WC och det ska vara eget rum till barnen och det ska vara någon form av Konsum och sådär. Och så här blir det väl bra? Nej, det blev det inte. Det är inte dumt bra, det är otrivsamt. För människor trivs inte i miljön, människor vill ha en, vi är mycket mer drivande på det sättet. Och tittar jag på de städer, om jag skulle vara lite personlig, som jag har bott i under mitt liv. Och titta på hur de har utvecklats. Det är Falköping då som idag är bilfritt centrum och enormt mycket av kultur. Tittar jag på Borås där jag bodde på slutet av 80-talet som var en gammal dekis så här, tekoindustristad som bara lades ner och det var bekänner. Och titta på den konstutveckling som har varit i det offentliga rummet där. Och titta på Karlstad då som har på samma sätt som idag har sina utställningar. De har till och med köpt upp gamla Sandgrundsudden, den gamla fina, ni vet det här danspalatset där alla dansbandar dansar, där har de köpt upp nu och Lars Lerin ställer ut. För att man vet att det betyder så mycket. Så hade man tur också så att det här Konsum Fula Domus brand så man kunde bygga upp en vacker där inne med gallerier och vacker bostäder. Men det var mer tur de hade där. Titta på Enköping där bodde några år när vi flyttade upp till Stockholm med jag och min familj. Där man satsade 30 miljoner om året bara i för parker för att man vet att det är yttermiljön. Och titta på Uppsala där jag bor idag. Som jag har besökt eftersom min brorsa flyttade dit för 20 år sedan. Som var så väldigt trist i början och som man ser hur den har förtätats och hur skönt det har blivit viktigt. Och det är därför att när familjer åker dit och tänker nu ska vi flytta någonstans och så kommer man dit och så tittar man på solen och om det finns en idrottsanläggning och så vidare. Men man tittar också på den yttre miljön. Kommer man då som, jag ska hänga ut någon, man kan ju säga Munkfors. Kanske någon som är från Munkfors och blir lite arg ännu, men jag tar en chans. Man kommer dit, man ser ett stort tomt torg och sen bara ett Folkets hus och så är det Konsum som är. Alltså det, tänker man, här ska jag vilja bo, här ska mina barn leka. Nej, det tänker man inte. Alltså den här biten har blivit, det har blivit big business för kommuner att ha en trivsam, viktig miljö. Och det kan man ju gå in på varenda hemsida ni går in så är det alltid statyer, det är alltid de offentliga miljöer, vackra hus och här är gott att bo och vi bor nära där och här är allt möjligt och så en liten happy slogan. I det här är alltså det senaste, det här är det som är på något sätt det moderna. Det är något som utmärker väldigt mycket i vår tid. Och vi pratar jättelite om det, tycker jag. Eller alldeles för lite om det. För att vi fortfarande är kvar i det här, ska kulturen vara nyttig eller inte. Den ska vara fri, den ska vara självständig, ni ska tänka fritt, man ska kunna designa, det ska finnas de här sprickorna som någon pratar om. Allt det där ska finnas. För det blir dynamiskt och levande. Men det är också viktigt för tillväxt, sysselsättning och jobb. Det finns ingen motsättning, det är bara 2 sidor av samma mynt. Om det är någonting jag vill föra med kring just kopplingen till kulturella och kreativa näringar, det är att vi måste komma runt i den myten. Att tänka nytt i det, att inte göra så mycket ideologier, så mycket rädsla av det.
Utan att vi faktiskt ser det, alltså, två sidor av samma mynt. Sen är jag glad att Sverige under 7 år av ekonomisk kris ändå har tillfört kulturbudgeten pengar varje år, 2% uppräkning, vilket är unikt i ett europeiskt perspektiv. Man får säga något om partipolitik, så får vi säga det. Kanske har det skett med en annan regering också, så att det är ju, eftersom det inte finns någon annan representant så kan jag inte gå i polemik med. Men jag kan konstatera att det gör det, så det finns en rejäl satsning på det, även om alla alltid vill ha mer, och jag vet att många konstnärer och så vidare kämpar med och har det svårt att gå runt och så vidare. Men det bidraget någonstans, det jag ändå vill landa i sammanfattningsvis, det är just detta, förståelsen av vad kultur är, att det, och det offentliga rummet, att detta är, att ingen vill bo i kommun bara för att det är en bra bostäder, man vill också bo för att det är en vacker yttre miljö, och att i detta finns också tillväxt och jobb och sysselsättning och attraktion och allt detta. Och att vi är inga fiender till varandra, utan att vi är bara olika delar av exakt samma ambition, och det att skapa det goda gemensamma samhället. Där slutar jag, så får jag väl återkomma kanske. Jag tror att vi kommer kunna återkomma till det.